allihopa! Nu gör vi ett nytt försök. Allting är omstartat, laddat hoppas jag. Och vi kör! Jag kör också bara på YouTube idag. För att det inte ska bli för mycket påfrestning. Jag bor ju mitt på landet, vet ni. Så även om jag har fiber så är jag ju... ja. Härligt. Ja hörni, vi ska prata idag om FOI. Alltså vi får ju inte släppa det här. Vi får inte släppa exponeringen kring hur de har kartlagt oss. Man får absolut inte kartlägga politiska åsikter, ideologiska åsikter, religiösa åsikter. Utan vi har åsiktsfrihet och vi har yttrandefrihet i detta landet. Jag har ju också pratat om det här med ekonomi. Och jag vet ju att altanmedia är ute där och försöker skrämmas med allting. Så jag har gjort episoder som handlar om giltighetstid på pengar. CBDC. Alltså Central Bank Digital Currency. Och det här med övervakningssamhället. Och jag tänkte jag ska ta några av de kommentarer som jag fick där. Efter den episoden. Och då menar man lite på det här med att man vill inte att någon ska kunna se om man köper någonting. Alltså problemet är inte om någon ser om du går och köper någonting. Det är liksom inte det som är problemet. De kartlägger dig via telefonen, via internet. Så har du en smartphone eller du är på internet så har de ringat in dig. De vet typ vad du har för skostorlek, vad du gillar. Men framförallt varför de använder den här metadatan. Det är för att kunna sälja på dig saker och påverka dig. Det är det de vill. De vill kunna styra opinionen. Och de vill kunna påverka dig. I en eller annan inriktning. Och de vill kunna... Du är en handelsvara. Både ditt personnummer men också din konsumtion. Och om man då tror att nej, men de vet ingenting om mig. För att nu handlade jag på ICA med kontanter. Det är helt fel. Du har säkerligen ett ICA-kort. Eller ett Coop-kort. Du är där inne med din mobiltelefon. Alltså problemet har ju varit... att det har varit den djupa staten som har kunnat kontrollera våra liv. Och de har kartlagt våra liv in i minsta detalj. Så när de då släpper en sån här rapport. Som är någonstans mellan en myndighet. Men som vi läser samverkar väldigt mycket med aktörer som Wallenberg. De utbyter... information. Ja. Då är det vad det är. Jag hoppas att det är väldigt många från FOI som lyssnar. För att nu ska vi ska prata lite om den djupa staten idag. Det som ni hävdar är en konspirationsteori. Och vi kanske har några som har kommit in här. Ja. Vi är några som tittar. Jag tänkte, nu kan det här vara en annan ljudvolym. Så var beredda på att det blir lågt eller högt. Jag har fortfarande inte lärt mig det här, ni får stå ut med det. Men nu ska vi lyssna på våran försvarsminister, Peter Hultqvist. Och han berättar att det här är frågor om hur den djupa staten ska fungera. Jag tänker nu när vi har FOI på tråden, vi vet att ni är stammisar här. Ni och era troll. Så tänker jag att vi lyssnar lite på
den här konspirationsteoretiken Peter Hultqvist. Vad är det han svamlar om? Alltså, varför tog ni inte ens med honom i den här rapporten? Han är värst av oss alla, tror jag. I stort sett. Vi ska se. Ja, men precis. Ja, precis. Vi ska se här. Då ska vi se. Local video one. Okej, då får vi göra så här. Nu kommer den här videon här. Till våra myndigheter om hur de ska arbeta och vilka olika typer av värderingar de ska göra. Och det där är ju beslut som fattas i sekretess. Mm. Så vi ska lita på dig då på samma sätt som danskarna skulle lita på sin regering? Om vi säger så här, vi jobbar hela tiden med de här frågorna på ett oerhört seriöst och genomarbetat sätt. Jag går ju själv igenom hur de här inriktningarna ser ut innan de går till myndigheterna. Och det är noggranna, omfattande genomgångar. Så att det här är ingenting som hanteras med vänster hand eller är någonting som man inte tar på allvar. Det här är frågor om verkligen hur den djupa staten ska fungera. Så att det här är djupt seriösa frågor. Och då är det så här också. Att sker det misstag och kommer det fram saker som inte är bra, då ska man åtgärda det. Tack så mycket, Peter Hultqvist, för att du kom hit. Tack så mycket. Så, nu är jag... Nu är jag tillbaka. Ja, ni får ha överseende. Men här har vi alltså Peter Hultqvist. Han borde ju verkligen vara med i den här rapporten. Jag tänker så här. Jag ska läsa nu från sidan 49. 37.3. 3.7.3. Djupa staten, New World Order och The Great Reset. En vanligt förekommande konspirationsidé. Nu ser ni va? Så ja. En vanligt förekommande konspirationsidé i detta landskapen är den som tycks handla om den så kallade djupa staten. The deep state. The deep state. Hör ni mig? Ja, precis. The deep state. Termen tycks ha sitt ursprung i en turkisk kontext där den har använts för att referera till ett nätverk av aktörer inom och utanför den turkiska staten. Derin Devlet, som sägs bestå bland annat av säkerhetspoliser, paramilitära grupperingar samt högerextremister. Det där är lustigt. De vill alltid få det till att det är höger. Det är inte höger eller vänster. Men det kan lika gärna vara vänster, så att säga. Det är ingenting utav det här, utan det här är djupa staten. Dessa aktörer har vid skilda tidpunkter i Turkiets historia fungerat som en parallell maktstruktur inom den officiella politiska strukturen. År 2016 började termen användas i en amerikansk kontext av USAs då blivande president Donald Trump och i konspirationssammanhang förknippade med QAnon. Idén om den djupa staten existerar i flera varianter, men bygger på tanken att det existerar en stat i staten, en hemlig skuggregering som innehar den verkliga makten. Staten i staten påstås bestå av djupa statsagenter,
Det kan vara politiker och representanter för olika samhällsinstitutioner, kändisar eller andra som anklagas för att begå alla möjliga sorters övergrepp på olika kategorier av offer, däribland barn. Det är vanligt att barn används i konspirationspropaganda för att väcka starka negativa känslor. I USA anklagas dessutom den djupa staten för att vara skyldig till valfusk, vilket ledde till stormningen av den amerikanska kongressbyggnaden år 2021. Den 6 januari, alltså stormningen av Capitol Hill. Sedan kommer det att illustreras i kommande kapitel. Existerar sedan en tid tillbaka. Olika varianter av konspirationsidéer om den djupa staten också i svensk kontext. Också i svensk kontext. En annan berättelse om demokratins djupa förljugenhet och närstående sammanbrott är den om New World Order. Den kretsar kring föreställningar om en kommunistisk regim eller totalitär världsregering, lik den som beskrivs i George Orwells bok 1984, om ett människofientligt kontrollsamhälle där konstant övervakning råder och där varje avvikelse straffas skoningslöst. Det rör sig om ett hierarkiskt Ja, men jag tror vi har poängen. Jag tycker ändå att det var rätt bra förklarat. Och där var intressant också. 46, det höll jag på att missa. Globalistisk makt och psykologisk krigsföring. Ser ni där? Ja, det ser ni. Som beskrivs i tidigare studier på Laxernecki. 2021-2022 hämtar flera av idag mest populära konspirationsberättelserna tydlig inspiration från gamla antisemitiska myter om en judisk världskonspiration, trots att den tidigt avslöjades som påhittad, troligen av den ryska säkerhetstjänsten. Så det här är alltså rysk desinformation. Är Sions visesprotokoll en av de mest populära konspirationsnarrativen? Enligt protokollen som publiceras för första gången tidigt 1900-tal sägs judar vara... Alltså jag fattar inte hur de har gjort den här. Soros och... Hur har de... Ser ni när jag hoppar? Nu är jag på sidan 46. Då hoppar den till 40... Vänta. Så, jag har ju förstorat det. Då har vi förklaringen här. Sorry. Precis, där sägs judar vara... Där, så... Det var inte lätt det här. På väg mot världsherravälde genom att kontrollera medier, det globala ekonomiska systemet, men också genom att sprida demokrati, kapitalism och kommunism. Allt detta skulle tjäna hemliga judiska intressen. De har verkligen... ofta används namn som Bonnier, Rothschild... Soros och Wallenberg i konspirationsberättelser för att prata om eller antyda en påstådd judisk makt. Det påstås bland annat ligga bakom det folkutbyte och mångfaldssamhället som är orsaken till liberaldemokratiska systemets påstådda förfall samt vara en stat i staten och inneha den egentliga makten. Jag tror ju att det här med
kristendomen och de som nu påstår sig vara judar. Alltså vem som helst kan ju säga att de är det. Jag tror att det är... Jag är inte inne på den linjen så att säga. Utan jag tror snarare att det finns den här konstellationen av företagsintressen och personer som samverkar. Jag tror inte att de är religiösa. Faktiskt. Och jag tror inte att de har speciellt ursprung. Jag tror att man har använt det här med judar för att polarisera. Det är precis som man har skrämt oss med islam. Alltså man har skapat islam, man har skapat judendom, man har skapat de här. Och sen har man då, det här är social ingenjörskonst. Det handlar om att ställa människor mot varandra. Det är samma sak med män och kvinnor. Och olika folk och stammar. Det, så tror jag i alla fall. Och det är ju väldigt tacksamt att ta upp grupper och sen ställa dem mot varandra. För vad vi gör då, det är att vi håller på och bråkar om deras sociala påfund. Så istället för att vi ska ena oss kring någonting och förstå vem den egentliga fienden är, då uppehåller vi oss vid massa sånt här. Partisering. Alltså olika partier, olika grupper, olika religioner. Allt det där är skapat för att vi ska slåss mot varandra hela tiden. Och därför tror jag det är väldigt viktigt att vi tar avstånd från den typen av narrativ. Det är inte så att det är själva, om vi säger judendomen. Problemet är inte deras religion. Problemet är människor, oavsett vad de tror på. Och sen det här med en religion kan ju vara satanism. Det vet vi ju utbrett. Det kanske är ett större problem än att de tror på Gud. I någon form. Men hur som helst så är det är lätt att gå in i den här. De har ju skapat alla de här motsättningarna för att vi ska ha ihjäl varandra. Vi ska inte förstå att det finns intressen som sitter där och har en 100-årsplanering för makt och kontroll. Utan vi ska hålla på och demonstrera på gatorna. Och gnälla på varandra och hitta syndabockar mellan oss själva. Jag säger inte att det inte finns kriminella. Men om det är de som är mest kriminella så är det ju faktiskt de här företagsintressena, Wallenberg. Som har startat alla krig. Fått folk på flykt. Men abort. Det är ju den här försäljningen av foster och organhandeln. Hur de har drogat ner oss med flor och med droger. Vi hamnar ju i olika missbruk hela tiden. Det kan vara matmissbruk, det kan vara spelmissbruk. Allt det här skapar ju alla de här motsättningarna. Vi måste vara lite smartare och vi måste se förbi det. Och för en stund bara lägga ner och skylla på varandra. Precis, det. Så alla ni som håller på med den här judekonspirationen. Det spelar ingen roll. Det är inte deras religion eller vad de kallar sig. Och det här med folk, alltså raser. Hur vet vi att det finns raser? Sverige har ju då hållit på med rasbiologi. Och mäta skallar och vi är ju värst. Hur vi som har startat den här skiten. Rasbiologiskt centrum. Jag har gjort lite videos om det. Som ni kan titta på Rumble. Men allt det här med att... Att det skulle finnas en överlägsen ras. Om vi nu säger att den skulle vara vit. Och nivån i det här landet var man måste lägga folkbildningen. Jag menar om vi lyssnar på Cervenka när han pratar om det finansiella systemet.
nivån är ju som till femåringar. Och är det för att vi är så korkade? Nej, kanske inte, men vi har blivit så lurade. Vi är så godtrogna. Så när jag sitter och pratar om en konspiration, att det finns företagsintressen som samverkar för egen vinning, då borde ju inte det vara konstigt. Det är väl väldigt naivt att tro att det inte är så. Vi ser ju att vi ser ju hur kapitalet är snedfördelat i samhället. Och då ser vi bara en liten, liten, liten del av kapitalet. Vi har ju hela skuggbanksystemet. Där är ju det riktiga kapitalet. Där är ju kanske ännu mer. Och de säger, det finns så här många kronor. Ja, men hur vet vi det? Jag måste nysa. Jag har ju min allergi, som ni vet. Så jag blir så nysig hela tiden. Ja, men precis. Vad är Wallenbergs mening med folkutbytet? Ja, vi gör så här. Jag tror att det var du som skrev i en tråd innan. Det är väl ganska... Ja, men okej, jag förklarar vad syftet är. Härska genom söndring. Vad innebär det? Vad gör ett folk starka? Vad enar ett folk? Ja, men det är ju språket. Det är traditioner. Så allt det här som binder oss samman, det är ju våra traditioner, vårt land och vårt språk. Så om du tar in massa invandrare som absolut inte vill vara här, men som är här för att de här företagsintressena har sugit ut alla rikedomar i det landet och fått människor i landsflykt och bombat sönder deras länder. Ja, då kommer de hit. Och då finns det flera positiva grejer med det för den djupa staten, för Wallenberg då. Du söndrar ett land inifrån genom att separera folk. Så du söndrar inte bara vårt land när man tar in stor invandring. Man söndrar deras land också. Så man söndrar deras folk och deras kultur. Så att det blir två flugor i en smäll, kan man säga. Och sen kan ju de här personerna, de kan ju rösta. De kan ha bankkort. Och få bidrag och så. Så att det blir en ursäkt att trycka nya pengar. Det blir ett sätt att tillfälligt undvika en samhällskollaps med skuldmättnad. För du kan alltså skapa mer pengar. Och sen kommer vissa utav dem hit. Och direkt så vet de precis hur man skapar 40 identiteter. De bara knäcker koden till vårt system. Tjuff, så här manipulerar det svenska systemet. På nolltid. Utan hjälp. Ingen hjälper dem. Utan de kan bara ha 40 bank-ID. De kan ha 40 bankkonton. De kan få bidrag. De kan rösta 40 gånger. Nej, det är någon som hjälper dem. Det är helt klart så. Och sen pratar folk om det här nya. Nu hoppar jag lite. Men det här nya digitala ID-kortet. Ja, men bank-ID har ju redan fungerat som det. Och nu är det ju privata banker som kontrollerar det. Och bankföreningen som kontrollerar det här. Mobilt bank-ID. Men det är ju ett ID-kort. Det är det vi legitimerar oss med när vi går in på Försäkringskassan eller Skatteverket eller så. Så det har vi redan haft. Så varför diskuterar vi det? Vi har redan haft ett digitalt ID. Men däremot så vill vi inte ha det. Vi vill inte att det ska vara privata företag som kontrollerar det här. Vi litar inte på dem. Både för att de är kriminella, för att de har mutat ISIS i 17 år och för att de har använt den här datan, metadatan, till att både kontrollera oss, styra opinionen och öka vår konsumtion på skit.
Och de har hållit oss i mörker vad gäller väldigt många saker. De har hållit oss i blindo. Så att jag tror verkligen att... Men vadå när svenska skattebetalare utbyter? Jag förstår inte vad du menar. Wallenberg kan ju trycka sina egna pengar. De äskar ju bara banksystemet. Alltså skattesystemet. Det spelar ingen roll om du får bidrag eller... Du tror att skatteunderlaget är något som de är beroende av när de kan trycka egna pengar. Det tror inte jag. Däremot så tror jag någonting som jag har tänkt på. Jag ska visa er en grej här. Som är så... Som jag verkligen har tänkt på. Nu ska vi se. Om vi går in på Postkodlotteriet. Och så kollar vi på välgörenhet. Och så tar vi organisationer. Ser ni nu? Ja. Vi pratar om Hanna Pollack Czarnecki. Hennes man. Eller vad han nu är. Han jobbar här. Civil Rights Defenders. Okej. Civil Rights Defenders. De har alltså fått jättemycket pengar. Och vi vet att Postkodlotteriet har gett pengar också till Clinton Foundation. Vi förstorar det här så som ni ser. Så det är alltså en internationell expertorganisation som försvarar människors medborgerliga och politiska rättigheter. Då har de fått, här ska ni se. De har fått 150 miljoner. Varav 59 miljoner från drömprojektet. Så vad man har gjort här, Postkodlotteriet är statligt. Så här har man då kunnat, alla de här organisationerna som är, vi förstår nu att alla de här organisationerna, det är djupa staten organisationer. De gör inte, det är den här typen av organisationer som håller på med människohandel, droghandel och hur vet jag det då? Jo, jag vet det för att, kommer ni ihåg flyktingströmmarna till Grekland? Då förbjöd de NGOs. Så att de gjorde så att de förbjöd alla NGOs. Varför gjorde de det? Jo, det var för att det var de som smugglade in. Det var alltså de här flyktingströmmarna. Det var de som möjliggjorde det, sa de här grekiska myndigheterna. Så att de var där för att hjälpa, men det var de som tog in människor. Okej, så vad de gjorde var att alla de här fick gå och anmäla sig på ett kontor. Så man kan säga att de fick söka om. Vi har ju sett filmer på Rädda Barnen. Eller Röda Korset. Det är ju liksom fullt med dollar. De smugglar ju människor, droger och pengar. Och sen har vi den här typen av Postkodlotteriet då. Så vad de här har kommit på. Det är att skapa massa såna här föreningar. Och genom alla dessa, alltså det här är så smart. Genom alla dessa föreningar så bara äskar de pengar. Skattepengar och de får liksom, men i Sverige får ju kriminella organisationer får ju kommunala bidrag, statliga bidrag. Och det här är ett sånt. Så om man bara tittar på alla de här organisationerna. Amnesty, Plan, Fryshuset, Min stora dag, Rädda Barnen, Stop for Life, alltså UNICEF, vad var det nu med Världsnaturfonden? Nej, det var Cancerfonden va? Som hade investerat så mycket i massa grejer i, vad var det? Hjälp mig nu. Ja, de hade investerat i vapen och sånt. Så att tänk, de skapar massa såna här små föreningar och sen får de miljoner, men bara från postkod
Vi ska se här på plan. Det här är riktigt, det sitter ihop. Jag var inne och tittade på en som jobbade med RFSL, ungdom. Ja, det måste jag visa också, det var helt sjukt. Och då visade det sig att de här RFSL ungdom, de sitter ihop, de sitter både i styrelsen för plan och för typ Rädda Barnen. Så att de här som vill få in den här agendan med HBTQ och allt det här. De är i de här organisationerna som ska hjälpa barn. Så här ser man då att de har fått 321 miljoner. Det är alltså pengar som folk har spelat och sen så delas de ut till bara slussas vidare. Plus att de här såklart, både Postkodlotteriet och plan och de här får ju statliga bidrag då. Ja, nu gör jag mitt esse här. Jag måste bara... Där. Jag hittade här. RFSL. Då har de alltså såna här... RFSL ungdom blir medlem i UNICEF. Alltså allt det här sitter ihop. Engagemang. Resursbank är det säkert. Det här tycker de. Det här tycker de är jättebra. För de har då gjort en bok nu. Och det är... Här om transkollon också. Du vet, när du har... kommit i kontakt med de här, då vet du inte vilket kön du har. Då tror du att du har någon av 300 kön eller vad de har. Jag kollade också på deras YouTube-kanal. Och då var det en kille som skulle söka asyl. Men han visste inte riktigt vilket skäl han skulle ange. Och sen fick han ett tips. Att säga att han var homosexuell. Och transsexuell. Och vips så fick han asyl. Smart va? Jättesmart. Så det är ju inte dumt alltså. Bara säga det så har du ett skäl. Och det fick han tips om, sa han själv i videon. Gå in och kolla på deras YouTube-kanal. Helt otroligt alltså. Webshop. Vi ska se. Här. Då ska vi se. Då hade de en bok här. Vilken bok var det nu? Det var så vulgära bilder i den, så jag hade aldrig velat visa den här. Sex. Här var det nog. Den var det. Sex och trans. 0 kronor. Det är ju chantilt ju. Kostar ingenting. Så, då ska vi se. Man kan ladda ner den här, vänta. Alltså, men innan kunde man ju ladda ner den. Ja, men om bilderna på den här. Så man kan visa det vid ett annat tillfälle. Men det var så vulgära bilder så jag ville egentligen inte ens visa dem. För de var så hemska. Men det här sa någon på Facebook. Att man gav de här dokumenten. Eller den här boken eller broschyren. Man gav den till 8-åringar. Det är så fruktansvärt. Där. Vi gör så här. Så, ladda ner. Nu. Nu är vi på gång. Nu kollar vi här. Downloads. Ja,
Nej, jag fick inte lämna ner. Är det någon som... Your download key. Okej, allow. Nu. Alltså de här människorna, de måste stoppas. Bara kolla på, alltså det här är, bara scrolla lite, det var en bild här jag tänkte på. Ser ni den där bilden? Tänk att 8-åringar får den där bilden. Nu vet jag inte om 8-åringar får den här bilden, men alltså. Fy. Jag är tvungen att ta bort det. Jag mår så fruktansvärt. Jag blir så arg. Alltså det där är liksom. Vad är då agendan? Allt det här hänger ihop. Det här handlar om att söndra samhällen. Söndra familjer. Det där har ingenting med kärlek att göra. Det där är bara... Så finns den djupa staten? Ja, det är ju frågan. Det är egentligen bara kolla på. Kolla på de här hemsidorna. Kolla på vad det är de gör. Så förstår man ju rätt så snabbt. Att det finns ondska i världen. Jag tror de här transkollorna, det var väl väldigt ung ålder också. Den här höm. Jag ska gå in och blocka dig sen. Du verkar inte lyssna på vad det jag säger. Svara gärna den där trollet där. Tack. Nej, men det finns så mycket ondska och det är liksom, man vet inte var man ska börja. Men för att svara på FOIs fråga. Ja, den djupa staten finns. Och det här med religioner och förvirringen av könsidentitet. Att man slår på människors tro. Men man får tro på Gud om man vill. Man får tro på vad man vill. Men att man slår mot människors tro, människors familjer. Vårat folk, vårat språk, våran kultur, våra traditioner. Det finns jättemånga länder med jättemånga olika traditioner och språk. Och det är någonting fint. Och det är ingenting som man bara ska söndra på det viset som man har gjort. Och vi går ju mot en multipolär värld. En värld där det finns många poler. Alltså många suveräna länder. Många länder med många olika språk. Så att det här globalistiska maktövertagandet med One World som FN hade ett event som hette 2020. Vi har helt gått från globalism till från en världsregering. Vi har ju i stort sett varit, vi har styrts av en väldigt liten grupp människor. Så vi har gått från centralstyrt till många poler, multipolärt. Många olika länder, många olika valutor, många olika språk. Och jag såg faktiskt att nu så ska Sverige starta såna här återvandringscenter. De här återvandringscentren, det är då om man fått ett avvisning eller utvisningsbesked. Så får man bo där fram till man blir utvisad. Och de här ska ligga nära flygplatser. Och man kommer alltså tvinga människor att bo där. Så de kommer inte kunna gå genom jorden. Gå under jorden. Utan man kommer fånga upp dem. Jag menar, det har man kunnat. Alltså det är alltid geofensat. Det har man kunnat hur länge som helst. Men man har ju inte velat det. Om man inte ens har haft återvandringscenter.
där man har samordnat alla de här myndigheterna som är involverade och säkerställer att de kommer hem. Då har man ju tidigare inte velat det. Så det är väldigt mycket som förändras till det bättre, ser jag. Och sen har vi också det här med skolan. Både den som ringde in till Martin Stensö, han har ju ett sånt program där man kan ringa in din röst på havet. Jag har ringt in 2 gånger. Och ni hörde, jag har ju så dålig täckning här, jag bor på landet. Men det blev lite bättre sen när han ringde mig på Messenger. Men då var det en lärare som ringde in och sa det att man, nu har man liksom återfört det här med samtalet. För att det var ju så att när jag gick i skolan så handlade det ju om att man skulle övertyga. Det handlade om att det fanns 2 olika typ, för och emot NATO, för och emot EU, och så ska du diskutera utifrån det. Du kan inte diskutera bredare, utan du får liksom förutsättningarna och sen ska du övertyga. Men samtalet handlar ju, kan någon bara, jag vet inte, jag ska stänga av den här människan. Den här, vem är detta? Irriterande i alla fall. Jag har inte bortförklarat någonting. Jag har förklarat varför man vill söndra ett samhälle genom att ta in människor. Man blandar upp folk. Och när man gör det så får man flera fördelar. Det skuldmättade finansiella systemet täcker man över. För man får skatteunderlag och man får en anledning att trycka pengar. Så man förstör både det här landet för att man söndrar det inifrån. Och sen förstör man deras land, för deras land har man bombat sönder och sen har man fått människor i landsflykt. Jag vet inte hur jag blockar den där människan, men jag måste lära mig det. Men i alla fall. Nu har man återinfört samtalet i skolan, att man bara ska kunna samtala, och det har vi varit jättedåliga på. Det såg man under pandemin, att vi har glömt hur man pratar med varandra. Och vi har verkligen glömt hur man pratar med varandra respektfullt om man har olika idéer, olika syn på saker och ting. Och det jag såg nu, det var att man ska ta bort skärmarna. Då tänkte jag att det var, ni vet, ofta sätter man 1 eller 2 elever bakom en sån skärm. Det var faktiskt till och med när jag gick i skolan. Och det är ju så taskigt, för då är du är ju inte med. Du får inte vara med liksom. Du får sitta bakom en skärm. Och jag har hört en mängd olika anledningar till varför man har sån skärm. Men det man menar i alla fall, det var att man ska ta bort skärmarna. Alltså att man ska ta bort datorerna. För eleverna har ju då Snapchat på datorerna. Och så de loggar ju in där. Så även om de inte var mobil, så sitter de där. Så antingen spelar de eller så chattar de. Så att det blir ju liksom väldigt svårt att bedriva undervisning när eleverna hela tiden sitter med sina iPads eller Chromebooks. Vilket är det vanligaste. Så att det bara känns som att det håller på, det kommer förändras. Men det är så roligt, för varje gång man öppnar tidningen idag, mainstream media, så ser man liksom positiva. Det är liksom på väg åt rätt håll hela tiden. Och det är jättekul. Men vi måste fortsätta exponera det här skiten. Men RFSL, och vi vet ju RFSU, Planned Parenthood, handel med foster och fosterdelar. Du har hela läkemedelsindustrin med foster. De tar levern. Barnet måste ha ett bultande hjärta. Det vill säga att barnet måste vara utanför magen. Och det här måste ta slut. Allt det här måste ta slut. Och det är vi som är förändringen. Det är vi som exponerar det. Och vi skapar opinion mot det. Och har du opinionen med dig, så kan du göra vad du vill. Om du har det mot dig, så kan du inte göra någonting. Så man måste förstå att hela den här abortindustrin, den handlar inte om... det är en industri där man bedriver handel med foster och fosterdelar. Tryck på hans ikon. Okej. Nej, då får jag bara upp han istället. Ja, vi får ta bort han sen. Okej. Tack Mika. Ja. Så
Och vi ska se om vi kan gå in på den här. Det här, jag har visat den här personen. Och det här är ju då Hanna Pollack Czarneckis man. Och han är en sån här som bara flyter under radarn. Då skriver han själv att han gillar att trolla trollen. Han är development officer på Civil Rights Defenders sedan 2015. Och det var ju de som hade fått flera hundra miljoner i bidrag från Postkodlotteriet. Med en bakgrund inom PR och marknadsföring jobbar han i gränslandet mellan insamling och kommunikation. Det bästa han vet är att få jobba med engagerade och opinionsbildande kampanjer där det ges tillfälle att trolla trollen till sin fördel. Civil Rights Defenders arbetar med att försvara mänskliga rättigheter sedan 1982. De stämmer stater och stöttar människorättsförsvarare. Ni vet alla de här... när det var det här med George Floyd. Då när man donerade till Black Lives Matter så gick ju de pengarna till Act Blue. Och Act Blue är ju största donatorn givan till det demokratiska partiet. Så att den djupa staten har ju då kommit på... Nu ringer Martin. Hej, du är live. Du, hallå. Hej, du är min livesändning. Hallå. Hej. Hallå. Ja, du är med i min livesändning. Martin. Hallå. Nej, jag får ringa upp han. Vad kan han vilja mitt i en livesändning då? Han kanske vill hämnas för att jag ringde in till hans program. Nej, nu svarar han inte. Okej, jag får ringa på vanligare. Det är kul om han kan bidra. Abonnenten kan inte nå. Nej. Så, han får vara med någon annan gång. Hej Magda. Du måste göra fler videos. Vi har med oss Magda Sten också. Hon har gjort jättebra videos om ekonomi. Härligt. Ja. Nej, men han får väl ringa tillbaka om han vill något. Martin Stensö alltså. Ja, men vad härligt. Idag funkar tekniken. Jag har rebootat allting och funkat. Nu funkar det och så. Och nu är bara jag i bild. Nej, men vi måste verkligen exponera alla de här organisationerna. För vad de har gjort, det är att de har sugit ur skattemedel. De har sugit ut skattemedel. Så alla de som heter så här välgörenhet, det är tvärtom. Allt det som är demokratiutveckling. Vi vet ju vad som hände när Göran Persson och triaden åkte ner till Ukraina 2014. Vad heter de? Carl Bildt, Göran Persson och Eliasson. Då åker de ner till Ukraina. Och sen efter det så är det en kupp. Då ska de jobba med demokratiutveckling. Ekonomi och demokratiutveckling. Hur tycker vi att det har gått? Så vi måste verkligen tänka tvärtom. Att när de pratar om demokrati. Utveckling och ekonomiutveckling. Ekonomiutveckling, det innebär att man dränerar deras statskassor med det här nätverket av NGOs. På så vis kan man då använda alla de här spel, kasino, för det är någon som skrev om kasino och om Postkodlotteriet, alla de här, till att bara tvätta pengar. Slussa pengar. Man tar från folket. Det är det man gör. Och så fördelar man det ut på sån här.
Så de går från att ha studerat i evighet. De studerar så här 10 år. Och sen hamnar de på sådana NGOs. Och sen gör de inget vettigt. De får bara 100 miljoner i olika bidrag. Ja, det är så korrupt. Och det här måste vi exponera. Tror RFSU har patent på regnbuen. Jag vet inte vad det är. Ja, det är jättebra, Lilian Trolley. Hon skriver jättemycket här. RFSU blev grundlagd 1933 och Sellys organisation till sexualhygien blev raskt etablerat. Precis. Skaffa de bästa preventivmedlen. Och det här handlar ju om population control. Det är det handlar om. Ja, det är spännande. Nästan jämnt alltså. Men vi har ett hästjobb framför oss i att liksom exponera allt det här. Men så fort man ser, då ser man Hanna Pollack Czarnecki. Hon har studerat hur länge som helst på universitetet innan hon började på FOI. Och sen hennes man då jobbar på Civil Rights Defenders och jobbar i gränslandet mellan insamling och kommunikation. Kan det vara så att han har inhämtat kommunikation eller inhämtat data, till exempel om oss och trolla trollen? Hur många profiler har han? Är han med på den här liven? Det är kanske han som är... precis. Mm, jag ser nu. Det kan man nog ha patent på. Alltså deras logga och det. Eller hur det används, så att säga. Och det ser man ju bara på RFSL. Det är regnbågar överallt ju. Det är det här Pride. Men de här FOI. Alla de här... organisationer, NGOs, trolla trollen, massa såna här profiler, bara sprider massa propaganda och skit och sen kartlägger. Och sen ger man det till Säpo, Skräpo. Jag ringde till Skräpo och då fick jag prata med en som heter Adam Samoa, tror han heter. Saman, jag kan kolla här. Han la på luren. Han vill inte prata med mig mer. Jätteotrevligt tycker jag. Jag var trevlig. Jag var saklig. Jag frågade en fråga. Jag frågade så här. Anser säkerhetspolisen att det finns någonting som heter den djupa staten? Och han hade ju då sagt innan så tydligt att han talar utifrån sin roll som presskommunikatör på där press. Nu ska vi se vad han heter. Adam Samara heter han. Han la på luren. Och han var så noga med att säga till mig att han pratar då utifrån sin roll som presskommunikatör på Säkerhetspolisen. Men sen när jag frågade honom om djupa staten, då började han prata om sin personliga åsikt. Och så sa jag, nej. Nu pratar jag med dig utifrån din egenskap, din roll som kommunikationschef, eller inte chef men kommunikatör på Säkerhetspolisen. Och då menar han på att han inte vill gå in och diskutera det. Och då sa jag, men att hur ser du på att Peter Hultqvist pratar om det? Och då säger han att han inte kan ta ansvar. Alltså de här är så luttrade, de svarar inte på någonting. Men sen skickade jag ett litet mail till Säpo. Jag kan väl ta. Jag kan ta fram vad jag skrev då. Ni kanske har sett det. Men jag tycker det här är viktigt för Säpo är ju en myndighet. Vi gör så här. Säpo är en myndighet faktiskt. Och så de har skyldighet att lämna ut viss data. De kan inte bara säga att allting är eh,
kan inte säga att allting är sekretessbelagt, för de är en myndighet. Utan de omfattas av lagen om allmänna handlingar. Och då skriver jag så här att jag vill ha ut alla. Det här ligger också på, jag la det på både min Facebook och på Telegram. Men då skrev jag så här att jag vill begära ut alla handlingar, arbetsanteckningar, bilder, all övrig data som ingick i fältstudien inför rapporten och det som resulterade i rapporten Rutten demokrati. Jag vill begära ut information om etikprövningen som gjordes och vilket lagstöd Säkerhetspolisen använder sig av för att kunna kartlägga och registrera svenska medborgares åsikter, politiska åsikter och ideologiska åsikter. Vilken lag stödjer att man kartlägger och citerar vad enskilda medborgare yttrat i texter, poddar och videos i en rapport beställd och betalt av Säkerhetspolisen? Härmed vill jag begära ut alla underlag, bilder, e-mail, arbetsanteckningar och kommunikation mellan FOI och Säkerhetspolisen gällande rapporten med rapportnummer och projektnummer och det som står där. Härmed vill jag begära ut alla underlag, bilder, e-mail, arbetsanteckningar och kommunikation kring varför rapporten beställdes, ekonomisk kompensation till FOI och hur den här rapporten ska användas i Säkerhetspolisens pågående och framtida arbete. För det är ju så att jag blev ju citerad i den här. Och det är ju ingen sekretess. Alltså, man kan ju verkligen räkna ut vilka personerna är. De har inte gjort så bra jobb liksom att maskera. Det är bara att googla på citaten. Så kommer jag upp till exempel. Så att gå gärna in och mejla till Säpo. För de har ju, det är alltså lagstadgat 30 dagar. Och det är mitt i semestern. Så att det är det vi kan göra. Vi kan ställa till det för dem lite. För vi har laglig rätt att få ut allmänna handlingar. Och ja, det är mitt i semestern. Men tänk på oss då. Vi har ju blivit kartlagda. Och det är inte bara jag, utan det är även alla ni som har kommenterat. Alla ni som har blivit taggade. Alla vi är trollade av Hanna Czernek, Pollack Czerneckis man. Den här mannen. Han har trollat trollen. Han har varit inne och trollat säkerligen i våra trådar. Civil Rights Defenders låter ju kaxigt, vet ni. Jag blir så provocerad av detta. Och sen sitter de och får ut. Ja, hur mycket pengar får de ut? Alla dessa. 60 ideella organisationer. Alltså jag är helt övertygad om att det är liksom. Djupa staden bara startar såna här. Och så tror man att okej, de här jobbar med mänskliga rättigheter. De här jobbar för barnen. De här jobbar för miljön. De här jobbar för hjärt- och lungfonden, kvinna, läxhjälp, min stora, alltså de jobbar inte med det de säger att de jobbar med. Raoul Wallenberg Academy, hur mycket har de fått då? 38 miljoner. Ja, det börjar klart. Raoul Wallenberg agerar i Raoul Wallenbergs anda genom att stödja unga och hitta modet att göra skillnad. Då har de fått 38 miljoner. Alltså de bara slussar pengar. Det här är en sån tvättmaskin alltså. Bojkotta Postkodlotteriet. Nu. De har gett pengar till. Och det är ju nog illa med Clinton Foundation. Men kolla alla dessa organisationer då. Det är ju helt. Vad är det här med drömprojektet då? Ja, de har kartlagt några. Och det är det som alla de här listorna, insamling. Så här, ja men vi är emot vaxpass och så. Så har de gjort massa insamling av data. Massa namn. Vad ska de med dem till? Vilka är det som har samlat in de här pengarna? Det är helt otroligt alltså. Vad hade vi mer? Det var någonting som var så intressant.
Och nu har den här, ja, vi är många fler än dem. Vi måste bara vara lite, om vi slutar vara naiva och samarbetar och exponerar den här skiten och vänder opinionen så att folk förstår vad alla de här organisationerna har pysslat med egentligen. Då kommer man ju inte ge pengar och då stryper man de här och nu säger då jag tänker på de här kampanjerna som Myndigheten för psykologiskt försvar har bedrivit säkerligen gentemot oss också. De har testat att driva kampanj mot oss. Och jag undrar egentligen det här med koranbränningen och det. Stensö har gjort ett jättejobb. Han ringde. Han har ju ringt och kollat på. Både kollat på de här ansökningshandlingarna om att bränna de här då. Och då visar att det är kopplat till MU-hemmet. Det är såna här stiftelser och såna här korttidsboende. Tänk om de här som bor på korttidsboende och såna här boenden. Tänk om man har liksom präglat dem så att de aktivistar på olika sätt. För han hade ju en hörsträcka. Och sen var det ju en man där som Stensö ringade in. Som såg ut att vara liksom lite aktiv för operationen. Så att de här har ju handlers. Och tänk om man bor på sånt korttidsboende. Så får han lite pengar för det. Eller han kanske bara blir övertygad hjärntvättare att det här är det han ska göra. Förstår ni? Man kan aldrig få ut deras data. För de bor ju på skyddat boende. Så hur många av de här har man skapat egentligen? Har man skapat såna här som man indoktrinerar dem, man ger dem hjälp. Och då tänker jag på den här killen i den här videon med RFSL. Som kom, jag tror han kom från Eritrea. Och så visste han inte vad han skulle uppge för skäl. Och så fick han en lysande idé att säga att han var homosexuell. Och kommer du från ett muslims land så får du inte vara homosexuell eller trans. Och sen kan han använda det som skäl för att få asyl. Känner ni det här nätverket? Känner ni indoktrineringen? Känner ni hur de har liksom äskat skattemedel? Hur de har gjort olika såna här aktioner som koranbränning för att påverka opinionen. Precis som man gjorde med George Floyd. Det var liksom, man hade lagt fram högar med stenblock. Och det fanns färdigskrivna plakat. Det fanns paraplyer. Så allting var färdigt. Det var bara att gå dit och så fick du lite pengar för det. Och så skulle du då kasta lite stenblock och så. Aktivista liksom. Och tänk hur de har destabiliserat länder och val och allting genom det här. Ja, det är frågan då. Koranbränningen, ja men det var ju... Kristina, det var ju han som ansökte om det. Han uppgav ju att han skulle bränna Koranen fast det var eldningsförbud. Och ändå så säger de då att det handlar om en demonstration om Koranen. Men det var ju sagt hela tiden. I ansökan så stod det koranbränning. Och sen hade han uppgett en adress till ett hem, MU-hemmet. Och de kan givetvis inte svara på vilka som bor där för det får de inte säga. Mm. Och de kan ju också ha finansierat det här för de hjälper med pengar. Och de här stiftelserna, vet ni, det har ju ingen insyn. Och det är det som är så konstigt att många i Altanmedia, Nya Dagbladet, alla de har ju stiftelser. Det är jättekonstigt. Varför har man det? Varför har man stiftelser om det inte är att man vill komma undan? Ja.
Det är spännande, hörni. Men nu så, vad det jag skulle säga med den här koranbränningen. Då säger Mikael Östlund, han är kommunikationschef vid Myndigheten för psykologiskt försvar. Han är trollfader kan man säga. Han säger att det är väldigt, koranbränningen i Stockholm har lett till en omfattande desinformationskampanj mot Sverige igen. På sociala medier sprids felaktiga uppgifter om hur Sverige aktivt bekämpar islam. Det är väldigt stort och det är mycket aggressiva toner och hotfulla uttryck. Mm. Han liknade desinformationskampanjen med den så kallade LVU-kampanjen. Och det är ju det här att socialen tar barn. jag tror det i alla fall. Men det har man ju också sagt då, att de tar kampanj om att myndigheter kidnappar barn. Ja, och det är ju väldigt många som... Och de har ju sån makt. Jag och Desi i podden Desi och Cornelia, vi pratade om, det var ju en man. Jag tror han bodde någonstans i Småland. Och hans barn då, kanske gick i sexan och sånt, en flicka. De skulle gå på studiebesök i en moské. Och så skulle alla flickor ha slöja, bära slöja. Och han ville inte att hans dotter skulle göra det. Då visade det sig att den här läraren var ju då konverterad muslim. Svensk, men hon var gift med en muslim. Då gjorde hon en orosanmälan. Och sen hem till honom så kom det, ja ni vet, sån, ja, typ de här som håller på med de här organisationerna. Så det kommer hem till honom en tjej, vänster så, och säkerligen dreadlocks och typ fjällräven ryggsäck. Och sen en tjej med slöja. Och de gick igenom hela hemmet och de klankade ner på att han hade en öl i kylen. Att han var olämplig. Och så försökte de då hävda att han var olämplig som far. Så den makten som man har använt i skolan, där man gör orosanmälan. Ibland kan det vara bra. Men ibland är det är ett maktmedel. Som är fruktansvärt hårt. De har väldigt mycket makt. Mm. Och det är faktiskt så att det var en som ringde till mig idag. Jag hoppas hon lyssnar. Hon, i 16 år så hade hon varit helt neddrogad inom psykiatrin. Och även bott på sånt, alltså sluten vård. Och hon har skrivit, eller hon håller på att skriva en bok. Men hon har skrivit klart den i 7 kapitel. Och hon gick på så mycket, hon var så neddrogad. Och hon berättade liksom hur de slog henne. De slog inne i psykiatrisk vård, så slog de patienterna. Och sen träffade hon en docent och han var typ 70 år. Och han sa, vad ska du ha alla de här medicinerna för? Jag tror hon åt 12 såna här litiumtabletter per dag. Alltså det var jätte... Så hon satt som en zombie. Gift och har barn och allting. Och mannen, han höll kvar liksom. Och sen sa den här docenten att nej, men du ska bli fri från de här. Så det var ju jättetufft såklart och massa svårt liksom när man är van att ta dem där. Men hon är helt fri då. Och känner liksom att hon har fått tillbaka livet. Men yttrar hon sig så kan hon bli inlåst igen. De har järnkoll på henne. Hon får inte ha vilka åsikter hon vill. Hon får inte skriva vad hon vill. Då kan hon bli inlåst igen. Och jag tänker också med våra barn. Alla de här diagnoserna som man ger. Och medicinerna. Som man hela tiden måste höja dosen. Alltså Stensö vet jättemycket om det där. Vi har pratat mycket om det där. Han får jättegärna prata om det någon gång, men det är väldigt, alltså hela tiden höjer man dosen, så man skapar ju knarkare, gör man ju helt fruktansvärt. Och det här måste vi också
man har varit tvungen att ge diagnoser. Alltså för typ 10 år sedan så fick man, då var man tvungen att ha en diagnos för att få särskilt stöd i skolan. Till exempel att få saker upplästa. Då var du tvungen att ha en diagnos. Annars fick du inte hjälp. Idag finns det ju inläsningstjänst, idag får ju alla den hjälpen. Men då var det så, då var du tvungen att ha en diagnos. Så då var du tvungen att gå igenom det här. Och det första de rekommenderade är att du ska börja med medicin. Och sen är det ju läkemedelsbolagen som bjuder dem här på resor. Och... ja. Det finns mycket att ta upp. Läkemedel är gift. Ja, det är verkligen så. Vi har mycket att exponera. Och vi har mycket i att förflytta opinionen till att förstå att allt det här som vi har trott är så himla bra och för vår skull och som ska hjälpa oss, att det är precis tvärtom. De har byggt ett nätverk och de vet precis hur de ska dränera statskassor. Det är det de sysslar med. Även här. Genom alla dessa. Och sen bara så är de med hela tiden och har reklam i tv. Vi ska skänka pengar till det här skiten. Antingen kasino eller spel. Det är ju samma tvättmaskiner. Vi blir lurade. De gör inte ett skit. Kan jag säga. För någon. Nej. Bränna Koranen är enda sättet att säga nej till NATO. Alltså det är den här igen som jag måste blocka. Hissen har stannat på bottenplan. Det är folkbildning det handlar om. NATO kommer falla, EU kommer falla, det finansiella systemet kommer falla. Det här är folkbildning. Jag förstår att det kan vara svårt att förstå det, men det är det handlar om. Så att när du skriver här i den här tråden så är det så att det är väldigt, väldigt hög nivå på de som följer den här kanalen. Det är väldigt hög nivå på dem. Så att när man skriver i den här tråden på det viset så blir det... då blir det en, man ser att det är en nivåskillnad i medvetenhet. Så att det är ju kanske bra att du inte har ditt riktiga namn. För det kan bli pinsamt. Men ja. Ni får ha en jätteunderbar helg. Jag vet inte. Kanske att jag kommer göra en live imorgon. Och då kommer jag ha med mig Michael Ray Corey. Jag hoppas på det. Och vi håller på att se om vi kan hitta tid. Men kanske runt 5. Jag tänkte faktiskt göra en intervju med honom live. Så att ni kan vara med och ställa frågor. Undrar hur det kommer gå. Men det blir spännande. Så Michael Ray Corey, det är han som har skrivit The Erickson Report. Och jag hoppas att jag kan göra en live med honom imorgon. Det blir spännande. Får jag sjunga upp min engelska lite. Men hörni, tack så mycket att ni har tittat. Tack att ni gillar och kommenterar. Det betyder jättemycket allt det ni skriver. Och det, nu skäller min valp däremot. Igår var det ju... Igår var det min andra hund, Eddie, som skällde. Och han brukar aldrig skälla. Så att de pockar på uppmärksamheten. Tack så mycket att ni har tittat. Tack att ni gillar att kommentera. Och tack till er som stöttar den här kanalen. Ha det gott nu allihopa. Hejdå.